Lukas, Rögle ikväll, vad är du för förväntningar på matchen? Det kommer bli en rolig match, bra inramning, så att fartfylld, bra hockey. Spelare som du har sett upp till som ska hyllas, gissar jag? Ja, exakt. Växte upp med att kolla på de här spelarna och fantastiska spelare, så det ska bli grymt kul. Jag har sett bilden på dig som liten med Tommy Kalli, och han betyder extra mycket. Ja, men det är självklart. När man växte upp och spelade i Frölunda så var det en av de idolerna som fanns och kollade på. Han har varit en grym hockeyspelare. Rögle då, förra matchen mot Leksand, du och Johan Sundström hittade någonting alldeles extra där. Hur ska ni ta med dig in mot Rögle? Nej, men jag tror det är bara att fortsätta de sakerna vi jobbat på och ska göra på något sätt. Och fortsätta åka och utmana och försöka skapa så mycket som möjligt. Vad skulle du sätta fingret på, eller som du och Johan ändå har hittat som gör att ni har sån kemi på isen? Nej, det vet jag inte. Patrik Karlsson som vi spelar med, grym också. Så att, men det funkar bra, vi tre, och det är två grymma hockeyspelare, så att det är enkelt att spela med dem. Tre grymma hockeyspelare kanske? Ja, kanske. Lycka till ikväll. Tack.